Nu har vi kommit till Art Deco, eller Art Deco som vi säger på svenska. I början på 1900-talet så tävlar flera stilar om att vara den mest moderna. Men numera så tävlar faktiskt Art Deco med modernismen om att vara ett samlingsbegrepp för stilar och uttryck från 1920- och 30-talen. Och vår svenska Swedish Grace har på det sättet hamnat under Art Deco-paraplyt. Den här bilden är med i avsnittet om modernismen. Och en del av de här föremålen, det lilla bordet och den mindre fåtöljen, kommer att säljas på auktion. Och då lutar det nog åt att kalla föremålen Art Deco. Men vi tar det från början. Art Deco kan spåras till Frankrike strax före första världskriget. Själva ordet kommer från Parisutställningen 1925, som skulle ha ägt rum tidigare om inte kriget hade kommit. Själva ordet Art Deco användes faktiskt inte förrän 1968. Idag klubbas lyxiga möbler och föremål i Art Deco för stora pengar. Men man kan också se en vardagslyx som vi ärvt från Art Decon. Ibland har jag undrat var alla dessa kuddar kommer ifrån. Och visst kände vi igen sittfåtöljerna vid matbordet och klubbfåtöljerna i skinn. Och såg vi inte lite strama 30-talslockar på Agnes nyligen? Och dinglade inte stora färgglada örhängen i alla kvinnliga öron på tv? Hit kommer varje år folk från hela världen till en Art Deco-festival. När stan förstörts 1931 i en jordbävning byggde man upp den på nytt helt i Art Deco-stil. Vad är då typiskt för Art Deco? Ryska balletten väckte sensation i Paris strax före första världskriget. Exotism med inspiration från många olika håll. Andra stilar och ismer påverkade framförallt kubismen. Man utnyttjade nya material och man inspirerades av maskiner, bilar och båtar. Fart och fläkt skulle det vara. Kolonialismen hade stor betydelse. Det här museet kom till för kolonialutställningen 1931. Fasaden förhärligar den franska imperialismen. Museet har varit omtvistat och ofta bytt namn. Och här finns nu ett museum som arbetar för mångfald och mot rasism och diskriminering. Men själva byggnaden är ett monument över Art Deco. I inredningen kan vi se exotiska dyrbara material från kolonierna. Afrikanska salongen användes av kolonialministern för mottagningar. Arkitekturen påverkades av nya material och ny teknik, särskilt armerad betong. Amerikanska skyskrapor blev symboler för stilen och inte minst Chrysler Building med en spira och kylarfrontsdekorationer i rostfritt stål. De stora Atlantfartygen blev orgier i Art Deco. Nu kunde rika amerikaner komma till Paris för att shoppa. Och den stora salongen var större än spegelsalen i Versailles. Ljudfilmen slog igenom vid den här tiden, så många biografer är typiska för Art Deco. Never known a love story to compare with this.
A love affair you'll remember as long as you live. Art deco övergick på 30-talet till streamline, strömlinjeform. Och då fick byggnaderna rundade hörn och långa horisontella linjer. Och de var nästan alltid vita. Hoover Building användes i ett avsnitt av tv-serien om Hercule Poirot av Agatha Christie. Och den här entrén finns med i flera avsnitt. Poirots lägenhet i serien i det här huset är full med eleganta art deco-föremål. Belysningen var viktig och ingick som en integrerad del i inredningen. Och art deco, precis som Jugend, var en speciell period för glas. Den store modeskaparen på 1910-talet var Paul Poiret. Han skapade exotiska färggranna kläder och han var den första som anpassade mode till inredningen. Och tvärtom, för ibland anpassade man inredningen till hans fantastiska mode. Först befriade han kvinnorna från underkjolen 1903 och sen från korsetten 1906. Det var en revolution. Han övergav det skräddarsydda och övergick till drapering och skar längs raka linjer. Han utvecklade modebranschen och även om han var modets sista stora orientalist så var han också dess första stora modernist. Coco Chanel följde i hans spår. Det skulle inte förvåna mig om Agatha Christie hade honom i tankarna när hon döpte Hercule Poirot. Smycken var viktiga. De ärmlösa klänningarna behövde nya armband och de korta frisyrerna krävde passande örhängen. Gärna färggranna smaragder, rubiner och safirer och diamanter förstås. Men också billigare material som emalj, glas och horn. Art deco blev stort i USA och köken och köksutrustningen var strömlinjeformade ända in på 1950-talet. Hur var det då med art decon i Sverige? Tidigare har det hetat att stilen inte hade så många utövare här. Ja, guldmosaiken i Stadshuset har kallats både bysantinsk och art deco. Den mest utstuderade svenska art decon hittar vi i MS Kungsholm. Carl Bergstens medarbetare Rolf Engström ritade sällskapsrummet i första klass. Båda syns på bilden här. Vi kallar ju svensk design från 1920-talet för 20-talsklassicism eller Swedish Grace. Nationalmuseum befäster ju begreppet Swedish Grace med sin stora utställning i år 2022. Många designskribenter har kliat sig i huvudet och undrat om vår Swedish Grace verkligen är en variant av art deco. Och då återvänder vi till Paris 1925 och jämför den franska och svenska paviljongen. Man kan ju se en tydlig skillnad, men man kan också se att de är samma andas barn. Och även den svenska paviljongen var alldeles för lyxig, tyckte många när det begav sig. Men vi hade ju heller inga kolonier där vi kunde hämta exotiska material, även om vi delade den naiva och okunniga fascinationen för det exotiska. Och kanske hämmade den berömda svenska fattigdomen, det alltför extravaganta och lyxiga. Ja, i och med postmodernismen blev ju art deco populär igen och nu på 2000-talet har den internationellt sett blivit ett paraplybegrepp för stilarna på 20- och 30-talen. Auktionspriserna talar sitt tydliga språk och modernismen har också fått maka på sig. Det här var alltså art deco. Nu återstår bara postmodernismen. Vi ses!